Ja, men ta det stå på ett lötne här remisskulta fettlasna eller tagga sina outjer han får ut den löte och kom in efter alltså hur känns det är det nervpirrande? Jag tog faktiskt synd i honom. Alltså ta blev röpt ut av Fireflies var kom vi här ta också han stod på inte syna och säger what? Hur ska det hända? Han var pura chockerad. Jag tog totalt synd i honom till att han skulle sätta sig ner att tagga sig outjer och till jag har också lugga mig kvart händer så för i ångan tog jag att vara sur vid han. Alltså hvis jag skulle rycka ut. Det gör det så jag och ta jag måste nästan för åka han. Ja. Det var en orättvis stöv han skulle stanna i. Hur helt det var till ända i vantabollen och jar? Det är en god spurning som jag inte klarar att svara på. Jag har alltid att folk har kanske helt att jag vet skick. Tror att jag tog inte gott inte vi är kapitchen och det checka är en gott i jar folk har sig helt en om så hon är trutja. Så stämmer på Tina som jag bruk för stämma och det hej hon är i jar och det var så fett att så hon kom här på tamatan. Nu är det flera som har tagit som idé att BT och Extraplay och Dansk Miller har skrivit om att det är svik att det är sms att kunna inte bli talda vi. Ja. Kan säga till det? Det var inte om. Till när jag har stått med det och ta an jag inte om och ta kan helt svära på att det har vi faktiskt inte velat göra. Och Facebook och Erastan här är det Bolkarstånar och till flera tusen folk som har buss sin stol och vill ha att det är i X-Factor. Ja. Det är kanske inte driva samt om det lite sig men hur känns det att få så stor en stol? Det är väl också skek hvis det hej bort. Men det är resten rörande. Alltså det är resten att det präck om alltså rena kärlek och rena stol för alla de som har varit där alla vinner jöknon och ta gör det är en lättare till mig att komma upp vid axeln att resa mig upp att för att göra. Det gör det att jag kan vara stolt av mig själv och det kan faktiskt vara nöjt vid det som jag gör det gör. Och att han har så brand framför sig gör kvärt nu. Nu ska vi ta Tina och Jesper i finalen. Simpelt än. Yes. Hur ska vinna? Ta skulle Tina eller Jesper. Nej, det vet jag inte. Är eller gå vinna vi öll kapinchen och till eller riktigt att skulle stanna och säga hur ska vinna eller inte men jag tror inte ni om att jag har fyllt människan och Tina och Jesper och tror är det också logiskt att jag kanske hålla det inte vid timern. Du har fyllt människa till timern men hur du är själv med det och i X-Factor helt då? Ja. Det är helt otroligt. Alltså ta följ i själv. Jag vet inte om man ser det men jag följer en personlig människa hur ser. Och att du håller fram vid synja? Självande. Alltså det är en början. Nu ska jag bara göra det.